Joo, sen on ihan gangjär. Ai että, nyt on kova. Parain lite en stånd så osten smälta. Padump! Vana peppar och lite salat på det och bara. Lite så det blev lopputulos. Ja. Morgon. Börjar med kaffe. Sakeli vad till kaffe. Juntunen drar en radian mix. Ja, en mix först. Jo, en mix alltså. Oj, så grabbar är gott. Men han var faktiskt ganska skicklig till att laga det här. Nu böjt vi sidor jag hit. Hon smakar här det gott. Ja, vad så gott det här. Mitt är vitt då. Det är bara mjölk. Ja. Inte att det får jag. Jag ska suga av en kuddu imorgon. Inte ens nå, vi har backat ner på det här. Den brände backan kan slänga sig i väggen. Onhan se hieno, onhan se hieno. Vaan lite vinglopakka. Joo, jäin oo. Vie jut på takapenkki ennu, så hei. Nej, nu ska vi svänga igen. Det här kommer kännas så konstigt. Det blir som andra hållet nu. Ja, hörni. Är vinglot nu börjar vara för pojkan igen. Kom vi till stopp i tunneln här. I morgon var vi upp till den. Men vi är. Men jo, vad vi fram här. Ej saker, jag tänkte en termos med kaffe. Nu. Det ska bli så gott. Ja, men skoda nog på det. Nu ser det bra ut, mamma. Men nu ser det här min... Ja, det ser någon fabrikslagga ut. Ja, men du jobbar ju på det. Det är så mäktigt. Helt nice. Ja. Persi. Håll i kulme. Håll i ihan vitun kulme. Ej vittu boys. Fick med reko i byxorna från vattnet. Ja. Sakeli. Inte nog igen. Varför jag simmat om? Var riktigt varmt var det, men värt var det. Och vi som till dit in i grottorna. Får som är krökt där runt och det var som riktigt passlig höjd. Kanske högst, eller max 2 meter djupt på djupa stället. Gick bra att simma. Är det här som kallas pappa dagis då vi är i skidbackarna? Så sitter man, knäpper öl och bara hör på musik och riktigt chill. No niin boys, lähdetään kotiin. Varten öl hinknu to. After hike bears. Moi, nyt on kova. Världen Sandra bästa burja. Oi vitsi, hänestä on kriminellt det här. Oi sakran, vi har pukkan i händren på det. Smelt i munnen. Alltså, kör den försvann ju direkt. Vart är confusion in the kitchen? Konfusionen, men här nytt allt. Hot. Pojkarna äter upp med. Får jag gott i mig. Nej, ja, upplevelsen idag 4 av 5. Burjan 1 till 5. 4,5. 5 av 5. 4,75. Vad säger du mest fram emot idag? Vingården. Ja. Nå, no, jag samma. Rött eller vitt? Nej, vi är en på vingården så rött. Tror du vi får ta hem några flaskor? Jag tror vi får köp. Men vi har ju 15 euro inne och stå en pärs. Så är ju positivt. Please, it is out, it's real. Alcohol, and normally at that time you are not drinking. And then it is... No niin, suomalaiset paikalla. Perkele. Vähän tässä kello jo yli 1 saatana ja keskiviikko. Okei, varren noogra sohteja. Ja gott. Det var bättre. It was ris. Exotiskt. Ja, spännande.
Ei saata. Prosentteja. No niin. Tai mitäs? Joo joo. Yes. Tästä kohtelikööriä. Joo, he vai sori se kohti. Mut Aavi, han det. Meatball. Det är vajt när det kostar. Satan, nu börjar det här big. Nu är det big. Premium big. Sin bästa grej är att jag har får dig hovå? 85 dagens. 4,5. Entäs Johannes? 1-5 tänä päivänä. 4. Kova. Okej, okay, nu är på väg hemåt till lägenheten. 4,5 ger nog det här också. TJ, 20 dagar. Ska handla lite julklappar. Lite smått sightseeing, matmarknad med mera. Ser bra ut där, satan. Blå himmel bakom det. Ah. Nu är det glass. Nu är det glass. Tapasitas. Inte var vi klara ännu. Vi måste ha, för vi far in i butiken måste vi ha några småt ännu till tugg i oss. Jag tror inte att bor där inne. Vad är det? Ja. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. Se bra. Nu tar en kova hetki. Jag har varnat steakhouse ikväll. Vad jag ser ut i det så var det han i tastingen. Nå ja, nu har jag fått in första. Spännande. Jag såg mer ut på menyn än vad jag är. Men det här är vad vi har köpt nu. Ja, men han det är så trevlig ut. Mm, smakar röka. Jo. Ja. Så det ska se ut. Det är som handarbete jobb med det här. Han gjorde nog lite bort det igår. Nå, no, vad ska jag göra bort? It's beginning to look a lot like Christmas. Ja, var det nå? Dags för mat igen då. Kilo manakött, kilo makaron. För att få lite bryt i det som var det burrito. Taco-kryddor i det. Det ser riktigt som det är alldeles. Ja, yeah. Oj, makaron i det.